Stockholm, vi har ikke. Nå skal vi i hvert fall se en kritisk reportasje om norske OL-satsningen som gikk på svensk TV i helgen. Ännu en gång har vinter-OS varit en succé för norrmännen. Detta lilla land med extremt goda resultat. Hjärnan bakom succén är den här mannen. Toppidrottschef Börje Stensbø. Vi måste ta höjd för att det är dåligt organiserat i det. Hans sätt att prata vittnar om många års narkotikamissbruk. Och med sin knarkerfarenhet har Börje Stensbø kunnat lära norska idrottsmän många knep och tricks. Kjetil André Aamodt har lärt sig hur han kan undgå dopingavslöjande genom att dricka sin egen urin. Men mest utspekulerad av dem alla, trippelguldmedaljvinnare Ole Einar Bjørndalen, dopar sig på ett mycket fiffigt sätt. Först har Börje Stensbø en massa doping. Så under loppets gång får Ole Einar Bjørndalen i sig hans dopingpreparat genom att dricka Stensbøs manliga sperma och säd. Ja, det är äckligt, otäckt, men sant. Men Bjørndalen bryr sig inte ens om att torka bort sperman från munnen. På Simostranda, ja, där jublar de för sina urin- och sädesdryckande hjältar. Norge är ett land i moraliskt förfall.